Marsvinet Harald röstades fram till årets Lucia på Helsingborgs veterinärklinik. En tradition som startades förra året av djurvårdaren Frida Irensdotter. Ja, det är ju Lucia så det passar väl bra. Och så var det en rolig grej där vi kunde rösta om någonting. Det är årets Lucia på alla andra plan. Så då tänkte vi då kan vi lika bra göra vårt egna. Det var egentligen bara en rolig grej. Sen blev det ju bara att det eskalerade lite, att vi gjorde en liten omröstning detta året istället. Klinikens Facebook, så att folk fick gå in och rösta där. Den var ju rätt så tydlig att Harald vann. Han vann med nog i alla fall minst 100 röster mot den som blev tvåa. De andra djuren då? Blev inte de lite avundsjuka? Jag tror inte att de tänker på det så. Alla var väldigt glada att få vara med. Jag vet att mina hundar var rätt glada att vara tomtenissar.